Exempel proportionalitet. Här ser vi grafer, två olika, och de beskriver priser på lösviktsgodis. Vi har en graf som jag kallar för A, det är den här. Och vi har en graf B som är den här. På x-axeln så har vi priset i kronor. Här har vi x-axeln. På y-axeln så har vi antal hekto, alltså vikten. Då ska vi se vad vi har för frågor till det här. Första frågan, hur stor är skillnaden per hekto mellan de båda sorterna? Då kan vi titta här. Om vi går in och kikar på pris eller ett hekto här. Och så går jag rakt ut här. Priset för lösviktsgodis A, ett hekto, ligger på 3 kronor. Då skulle jag kunna skriva, se här, A, och då var det 3 kronor per hekto. Och kan vi göra samma sak med lösviktsgodis som vi kallar B. Vi går in på ett hekto och så går vi till den skär den här räta linjen. Och det gör den här och så går jag rakt ner och kollar på priset. Då kostar ett hekto 6 kronor. Då skriver vi B. 6 kronor per hekto. Och frågan var hur stor är skillnaden per hekto mellan de båda sorterna? Ja, då måste det ju vara 6 minus 3. Det blir 3 kronor per hekto. Så, hur stor är skillnaden per hekto mellan de båda sorterna? Svaret är alltså 3 kronor per hekto. Jag vet ju att ni elever, ni skriver ju ett svar på en sån här läsuppgift. För att inte det ska ta för lång tid så går jag vidare här. Vi tittar på fråga 2. Om du köper 4 hekto av de båda sorterna, hur stor är då skillnaden i pris? Då får vi gå in och kolla i grafen här. 4 hekto. Vi har 4 hekto här. Då följer jag den här linjen tills den skär första, som var lösviktsgodis A som vi kallar den. Den skär här och så går jag rakt ner för att få reda på priset och det är 12 kronor. 4 hekto kostar 12 kronor. Då skriver vi det. Vi kallade ju den för A. 4 hekto kostar 12 kronor. Och så går vi titta på den andra lösgodiset. Jag går in på 4 hekto. Den har vi här. Och så följer jag den här linjen. Och ser att den skär B här. Och då går jag rakt ner där och får reda på att det kostar 24 kronor. 4 hekto av den här lösviktsvarianten på godis kostar 24 kronor. Då skriver vi B här. 4 hekto kostar 24 kronor. Och frågan var ju, om du köper 4 hekto av de båda sorterna, hur stor är då skillnaden i pris? Då blir det ju 24 minus 12 och det är lika med 12 kronor. Och så skriver ni ett svar. Skillnaden i pris är 12 kronor.
Vi tittar på nästa fråga. Hur mycket kostar de olika sorterna per kilo? Ja, det kan man ju faktiskt lösa på olika sätt. Jag tänkte faktiskt ta hjälp av det jag redan vet och det jag har gjort. Vi tog ju reda på vad ett hekto av de olika kostade. Det skrev jag upp i A. Så det tänker jag använda mig av när jag ska räkna ut kilopriset. Jag skulle ju kunna gått in på ett halvt kilo. Och fått ut att det var 15 kronor. Så hade jag kunnat ta det gånger 2. Eftersom det går 10 hekto på ett kilo. Och gjort likadant för den andra. Men ni ser i det här fallet så skär ju inte den. Oj. Nu ska vi se, jag ska välja rätt penna här. Jag får ha den som markerar. Ni ser att när jag drar här så räcker den ju inte riktigt till där. Men det hade gått i annat fall. Eller hade jag kunnat välja någon annan. Men ni ser på y-axeln så är inte den graderad upp till 10. Men jag löser det. 1 hekto tänker jag använda mig av. Då tittar vi på uppgift 1. Då ser vi att 1 hekto, det var det vi hade. Vi ser om vi får pennan här. 1 hekto för lösviktsgodis A kostade ju 3 kronor. Det skrev vi här. Och 1 hekto för lösviktsgodis B kostade ju 6 kronor. 6 kronor. Då går jag ner en bit. Och så vet jag att ni har ju koll på det här med hekto och kilo. Om jag vet att det är 1 kilo är lika med 10 hekto. Då kan jag faktiskt ta 1 hekto och multiplicera med 10 för att få reda på vad 1 kilo kostar. Så A. Då tar jag, hur ser jag här så vi säger rätt. A, det var 3 kronor per hekto. Då tar jag 3 gånger 10 är lika med 30 kronor per kilo. Och för B, vi får gå upp och kolla. B, det var ju 6 kronor per kilo. Då skriver vi 6 gånger 10 är lika med 60 kronor per kilo. Och så kollar vi frågan så vi har uppfattat rätt. Hur mycket kostar de olika sorterna per kilo? Ja, det har vi ju räknat ut nu. A kostade ju 30 kronor per kilo och B 60 kronor per kilo. Och så glöm inte att ni skriver svar. A kostar 30 kronor per kilo och B kostar 60 kronor per kilo.